årets ledare inom parasporten. Priset tilldelas den ledare eller tränare som under det gångna året har visat på stort och framgångsrikt ledarskap inom eller utanför idrottsarenan. Göran Engström, fotboll. Göran Engström var en urkraft i arbetet med att bärga hem fotbolls-VM till Sverige 2018. Under mästerskapet i Karlstad höll han ihop arrangemanget från golv till tak. Det blev en succé och inlandsfotbollen fick välförtjänt tid i rampljuset. Åsa Eklund, kanon. Åsa Eklund har med sin tränarkompetens och engagemang gett Helene Ripa nya nycklar för att slå världens absoluta kanotelit under säsongen 2018. Ett ledarskap som bland annat bidragit till Helens EM-guld och sommarens sensationella VM-guld. Andreas Jonerholm, simning. Under Andreas Jonerholms ledning tar utvecklingen för svensk parasimning kontinuerliga kliv mot toppen. Jonerholms landslag har fortsatt skördat medaljer. Under VM blev det makalösa 2 guld, 2 silver och 4 brons, som senare under säsongen kunde plussas på med 6 EM-medaljer.